Det var ett sex fire. Du får sätta i dem först innan du sätter på dem, eller? Ja. Tekniska problem. Det är bootstrap. Som var ett underlägg. Va? Eller, man har födelsedag i Sverige kan man också sjunga så här. Min mamma brukar alltid göra det. Med en enkel tulipan på bemärkelsedagen. Jag hade näran, att gratulera. Tjoho! På slut säger hon alltid tjoho! Så nu gör jag också det alltid. Hejdå! Hälsningar från Spanien. Du öppnar, Olle Waffe. Ja. Jag må du leva, lyckönskade å. Ja, visst ska han leva lite hundrade år. Vilket budsack är färget? Dessa kommer i ett. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, liebe Robin! Happy birthday to you! Tis! Grisar Spanien! Vilket budsack är färget? 21 år. Alltså, någon är färdig. Nej, jag måste ha 21 år. Det är ett specialtrick från Liebe Oliver. Nej, mamma! Vilken bra stora. Nöjd. Jag har varit inte tjukt. Gått lång. Först när håret är förbränt. Allt. Okej. Okay. Alltså, håller du packt den för dinget? Okej, jag tänkte att det är tyst den där. Geburtstagsjacke. Du hast doch gesagt im Geschäft, dass es Geburtstagsgeschenke sind. Och Lex sa att det är nog rimmer ett av kaffe med en gubbottak ut. Nej, det är bäst från Oliver. Ja, faktiskt. Stoppade? Ja. Vi minns för två alltid. Nej, det är... Alltså, smickrig är säkerlig. Ja? Smickrig är säkerlig. Att du sa... Ja... Det är från Ali sist. Ja. Schön schachtali dazu. Das ist dies. Alfred. Muss du sehen? Muss du sehen? Ganz kurz noch welche Unterhaltung gibt und so. Ah ja, also gut, Unterhaltung. Jetzt. Genau, Roger. Du har gått gemacht, ja? Ja, det är så gott. Kanske snart man vidare håller. Och nummer 2. Idag har vi firat födelsedag i Spanien. Nej, jag menar i Spanien. Jag är i Spanien sen. Så då heter det så. Jag må du leva ut i hundrade år. Jag viskar du leva. Ja, visst ska du leva ut i hundrade år. Tjus! Det kan du väl jobba. Färdigt! Det är inte så samma jobb.
Amis Gas. Das sind die Kerzen, die man nicht abzünden kann. Abstellen. Oh, jetzt hurra! Aber jetzt muss ich ganz genau etwas machen. Stressige Kerzen, ha? Die kommen wir immer wieder. Einfach vorne. Ja! Was haben wir noch erlebt? Ja, dann lassen wir die halt. Kannst du auf die Seite stellen? Ich kann jetzt, ist gut. Ja. Musst du alle stellen? Das ist so gut. Also da. Ja, wir haben schlechter. Nein, wir lassen die ein bisschen. Ich kann das für dich. Weißt du, was drin ist? Maria, Maria, Maria! Das ist voll geil. Dolly hat über 5. Jetzt ist er noch ab und dann gehen wir. Vicky, komm da, komm zu mir. Komm zu mir. Vicky, komm. Nein.